Tack. Bra boll, seger mot Larsson, spelar in direkt, alldeles öppet där inne! Och Mimmi Larsson får göra mål! Hon hinner! 4-1 Sverige! Fin öppnande passning ut på kanten också, att de spelar med ett och två tillslag här. Öppnar ju upp för den möjligheten. Ja, det är Seger som håller i och det är Glas som spelar fram igen. Den där ytan dyker upp så fint. Många gånger om i den här matchen. Och Mimmi Larsson avslutar kallt. Ja, det gör hon. Svagt försvarsspel återigen, men påpassligt av Larsson. 4-1 Sverige till slut. Efter mål ikväll av Seger, Jakobsson, Laxtenius och nu Mimmi Larsson.